Hej och välkomna till GTA! Very nice. Idag... Very nice. Idag ska vi pimpa rumpor. Åh, pimpa mig rumpon. Det ja, heter man. Bravado Rumpo Custom. Ja, så är det faktiskt. Och det här är en van. Såg jag precis att GTA tweetade ut en bild där. Ja, den ja. Är... Ser du i spelet här? Ja. Ja, nu är det lite mörkt här, men... Ja, väldigt mörkt. Vad gör du? Den är offroading. Nej, man, du kör över en kant. Den är fyrhjulsdriven också. Och vill du ha en kaka eller en Nobelpris? Varför ska jag ha en kaka? Det vet jag inte. Då är bilen som kör lite. Den här ska bli custom. Custom made. Jag gillar att extra husen funkar på taket faktiskt. Ja, kan du välja vilken som ska... Om... De lyser på elljuset. Okej. Okay. Det har varit coolt man kunde få välja faktiskt. Ja. Jag har ingen aning om man kan pimpa den här ens en gång, men det hoppas jag. Ja, kanske. Men vi ska se om den är bra i alla fall, för jag har ingen van. Ja, nej, precis. Har du en van? Har du? Det vet jag faktiskt inte. Ska det... Den här borde vara matt svart, va? Med svarta rutor och svarta fälgar. Jag hade gjort en svart. Ursäkta. Alltså, jag hade gjort en svart, ja. Matt svart. Visst. Nej, det kanske inte ska ha neon på den här. Det beror väl lite på vad du vill göra med den kanske. Om jag ska ha den matt svart så här helt kolsvart, då kanske jag inte ska ha neon på. Vad tror du? Du har en reggskylt i alla fall. Jag tror inte det går att pimpa den här. Ja, nej. Men det går ju snygg i alla fall. Åh, kolla. Oj då. Da! Nej, man, så är det faktiskt. Ja, den där kör vi på. Crew emblem. Ja, det sitter. Ja, vi tar den. Mitt på huven. Det, när man har matt, då syns det lite grann i alla fall. Så är det faktiskt. Suspension. Oj. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för mera pimp-videos. Jajamän. Pimp-by-ride! Jag ska faktiskt sänka den här. Det här är fullt sänkt. För den blir inte så låg ändå, men den skärper så jäkla lätt i kurvorna den här. Det nu jävlar är mitt snus slut! Åh oh, nej! Alltså sån här hobbysnus. Vad heter det? Oniko. Hobbitsnus. Hobby! Det är ingen nikotin i den. Det är bara så låtsas grej. Ja, det är ingen tobak heller. Nej, det är faktiskt inte. Nej. Och kan jag... Jag tyckte de här passade ganska bra. Fan, vad sketen den ser ut under. Under? Ja, ser du under bilen? Ja. Ja, det gör inte jag. Jag kan inte vinkla så mycket. Nej, jag ser liksom under... Nej, inte under bilen, men under däck. Ja, jo. Ja. Det var inte så snyggt, softies. Nej. Jag tyckte inte de där var snygga. De här är inte så... Jo. Okej. Okay. Nej, jag ska nog gå in på... De gillar jag. Nej, på... Jo, men jag tycker faktiskt att de är trattiga. Originalarna. Ja. De här... I like... Classic 5. I like big butts and I cannot lie. Och sen ska vi ha de svarta. Jajamän. Så. Tire design. Det ska vi inte ha. Meet hobbit folk. Svart tire smoke ska vi däremot ha. Jajamän. Så. Vi ska inte ha bulletproof. Och sen... Varför väljer vi inte det längre? Egentligen. Jag ser ingen mening med det. För vi kuttar dem ju aldrig så längre. Nej, men det går inte att ta bort det. Alltså, då måste du köpa en ny bil. Ja. Ja, det är lite udda faktiskt. Ja, det tycker jag är jättedumt. Fan, vilken... Ser du linjen mitt i sidorutorna? Ja, fast det är väl typ mer att den är... Ja, jag ser att det är en linje där, ja. Ja. Det var lite märkligt faktiskt. Ja, det var lite konstigt där. Men... Man kan ju tycka att det ska vara liksom så här att den speglar sig, men den... Det är liksom en knäck i rutan. Ja, det är det faktiskt. Vad udda. Nu är jag klar. Du, var det ingen mer? Nej. Nej. Kolla. Hej då! Åh, de där uppe vart också Sinon. Sinon? Sinon. Ser du det där på taket? Jajamän. Fan, vad cool den blev. Ja. Oh. Det blev den faktiskt. Du hade ingen van, va? Jag tror inte det. Jag borde ha haft en bit. Men åk upp till garaget. Back at it again with the white vines. Back at it again with the white vines. Du, jag kan ringa resten. Ja, gör det. Jag kan åka runt lite så länge och testa ifall den här skärper. Jajamän, mekanikern. Den är 3 på möra. Vad är det jag försöker med? Jag har glömt hur man får polisen. Är det en faggy? Nej, det är det inte. En gauntlet är det en van? Nej. En minivan custom då?
Det är Ben. Jag beställer den, stanna. Ja, jag har stannat. Hej då. I have stopped. Jag är ute med mina asiatiska kläder. Asian Clothing. Closing. Nya bolaget Asian Clothing. Så, här är den. Åh oh, nej. Den där var inte alls lika häftig som min. Åh oh, nej, är det den här bilen? Jag känner att du har inte samma status. Det var lite den var. Min van var ju rätt i alla fall. Men den är van eller? Ja, men jag åker upp igen här i garaget och kollar. Ja, men det är ju en van. Ja, men den är ju sån här... Ja, jag vet att det är en lowrider. Ja. Den här är en highrider. Ja. Bara en sån sak. Jag vill bara se hastigheten. Ja. Hastigheten. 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 Det är en helikopter här. Varför gör du det? Hopp. Oj, nu körde jag sönder. Nej, det var ju lampan. Nej, det var... Va? Vänta nu. Är du i garaget? Jajamän. Var du där när jag körde på dig också? Nej, det var jag inte. Aha, jag hade precis gått ut. Ja, jag trodde det var buggat att du körde in i garaget och sen var det din lilla NPC-gubbe som sprang runt där. Nej, du, vad fan är det här för bil? Jag vet inte, kan jag köra över den här? Vad är det här? Oh, jävlar, det kunde jag! Det här är en Vapid Slam Van Custom. Slam Van, men det är ju inte van väl? Slam Van? Det är en Slam Van eller? Är det van? Slam Van! Nu tänker inte vi på samma, vad heter den? Vad heter den jag tänker på? Fast det är ju en pickup. Gick du ut nu? Jag ska se om jag kan hämta en ny människa. Se om det finns en annan bil i den andra garaget. Jaha. In the garage. Kan jag? Nej, jag har fan inga vän. Du, jag vet inte om jag har någon vän softies. Men du står ju en här ute. Åh, jävlar! Ja, men det där är ju... Det är ju en vän. Ja, jag tar den där då. Usch. Det går väl lite saktare för att det är lowrider? Nej. Vad är det du håller på? Jag fattar inte varför han vill köra in i garaget hela tiden. God morgon. Ska vi köra hit? Nej, andra hållet. Other way. Other way around. Tja-la-la-la-la. Och sen tar vi vänster här framme. Jajamän! Jag tycker de här är så jävla coola. Jag skulle vilja ha en vän. En sån varför här. Det? Jag tycker de är häftiga. Okej. IRL alltså. Det går inte så snabbt. Hinner du? Ah. Vi kan testa. Mitt hjärta. Testa på motorvägen. Om jag dör här nu så får du ringa ambulans. Ja. Jag vet inte vart du bor. Nej. Du vet vad jag heter i alla fall. Ja, det vet jag ju i och för sig. Det är så många som bor på det stället som bor där. Ja, det är bara du och Karu. Jajamän. Vart ska vi? Follow me. Jajamän. Argentina. Oh, fuck sake, jag kommer inte komma upp här. Höj upp bilen bara. Så är vi bara tuta och köra. Går det bra? Ja. Buskar i vägen. Det går ju bra. Nej. Ska vi ner här? Ja, nice, softies. Jajamän, här ska vi ner. Jag ska bara... Det rullar klart först. Så, titta! Ja, visst. Oj, det är staket där! Fan! Ja, men du kom ju över. Nej, det var ganska högt. Ja, jag fixade det här utan problem. Ja, jag såg det. Var inga problem whatsoever. Jag kom det ut var inte som det, en va? Liten... Det är råtta! Kanin. Kan vänta, stå still. Ninan! Vänta, vi ska se om jag kan. Känns som att det blör ur näsan här. Ja. Vad gör du? Sluta upp med det där, jävla mobbare. Du bara kör över din lilla vän du har där. Du mobbar min lilla vän här. Ja, vi ser lite högre här, eller? Ja, alltså det är som Crocodile Dundee. Det här är en van. This is a van! This is a van! Back at it again with the van! Är de? Ska vi tar ett litet race här, tycker jag. Jajamän. Vänta, nu är det bilar där. Vill du stå på andra sidan? Jajamän. Kanske. Ja. Ska vi scrolla fram granater? Nej, då kommer det komma poliser och skit. Ja, men de är jag inte rädd för. Nej. Är du beredd? Ja! Yes. Perlup! Åh, nej. Åh, nej. Är du beredd? Ja. Ah! Ja, jag tog ju starten där, det kände vi ju. Sämst ax ever i den här bilen alltså. Oj, där kommer en bil. Oj, där är en bil. Va? Såg du den bilen framför där? Nej. Vad gjorde den? Han flyger fram och tillbaka på vägen. Jaha, nice. Nej, jag ser inte det. Det är väldigt nice. Hinner du... Nej. Det här är ofantligt långsam den här bilen. Du kommer inte i fatt alltså?
Inte just som det ser ut nu. Nej. Så då ska jag alltså välja den här bilen när det är vanrace. Nej, du borde välja den här bilen. Varför? Därför att alla andra kan få samma chans. Men jag vill ju vinna. Nej. Nej. Jag kommer inte fattas. Inte för 5 öre. Nej, nej. Nej. Jag halkar efter. Halkar efter. Nej, men vad fan är det här? Är den så seg? Ja. Det här. Kan jag sitta inne i bilen? Ja, det kan jag. Hur fort går den här? 110! Ja, står det på hastighetsmätaren. Det är ju och vi vet ju alla hur rätta och riktiga de där hastighetsmätarna ja, är. Ja, de stämmer jättebra faktiskt. 125%. 125% rätt. Ja, ja. Du hinner alltså inte med alls. Nej, du körde ifrån mig. Ja, nice. Då ska jag ta ett litet hopp här så länge då. Åhå! Jag vill också hoppa. Du kan det inte. Åh. Åh! Där du. Och där, jag såg när du på vägen ner. Då såg jag dig. Jajamän. Den här var ganska nice. Tycker du det? Rätt i vägen. Ja. Offroad va? Alltså jag kan ju köra över alla bilar. Det kan jag. Jag körde ju över en minivan. Kolla nu, kolla nu. Nej. Nej men. Du skulle köra över mig? Nej! Jag skulle köra över en annan. Jaha. Kolla, kolla. Ja, jag kollar. Nej men så svängde han. Åh nej. Lilla tratten. Tratt. Nu, nej, nu kommer motorcyklar. Det borde jag kunna köra de över. Borde du kunna köra över. Oj, oj. Oj. De flyger här samtidigt. Alltså, det här är ju som en... vad heter det? Sand King. Fast i... Fast i den. Ja. Nej, vad heter det? I van... Format. I van-format, ja. Precis. Jajaja. I vänformat. Vänformat. Alltså jag hoppar ju, flyger ju på bilarna. Ja, jag kör omkull så många motorcyklister här så att... Åhå! Oh, jävla, hoppa upp i taket i tunneln. Nej, inte upp i taket, inte upp i taket. Det här var ju asfrän! Den kostar nästan inget heller, typ 100... Alltså motorcyklist-snubben här är så förbannad. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den kostar. Står de på vägen här eller? Nej, kan hända att jag körde på honom. Eller sköt ner honom. Tack. Och där ser jag dina speakers. Spiker, va? Högtalare. Vänta nu, hur gör man det här? Du får inte köra för fort för då går det inte. Du måste köra ganska sakta. Nej, på M. M? M-menyn. Du, jag antar att du ska öppna. Nej, jag vill lowrida den. Jaha, men det är ju spaken bara. Nej, men det funkar inte. Ja, men du måste ju vicka på den andra spaken. Väl. Håll in en och vicka på den andra. Nej, men den... Jag glömde byta tuta på bilen, hörde jag nu. Då behöver ni inte skriva det. Har ni skrivit det kan ni ta bort kommentarer. Jag ska fixa det. Men... Nej, den här kanske inte går att lowrida med. Är det inte lowrider? Det trodde jag. Jo, det är det. Ja, men tryck på vänsterspaken. Ja. Nu trycker jag på vänsterspaken. Tryck på högerspaken. Nu tittar den bakåt, ja. Nej, man håller in A och juckar. Just det, så var det, ja. Så var det ju man gjorde. Fan, softies. Ja, jag kan inte komma ihåg allting. Kan inte du sänka den? Speciellt inte när man använder det aldrig. Sänk den fram. Vänta då. Den är sänkt fram. Vänta. Vänta. Softies! Ja, vad är det? Men jag ska sänka det fram. Jaha. Det går inte när du håller på ditt jävla tratt. Det gör det väl. Oj. Ja, men... Ska du vänta i 2 sekunder? Är du klar snart? Vänta! Ja. Där! Är du nöjd nu? Nu är jag nöjd när jag körde över din lilla van du hade där. Usch. Van. Alltså det var med situationstecken. Det är ju egentligen så, en liten, jag liten bil. Nej. Du har sänkt whippet. Jo. Du sänker bak. Ja men det går ju inte att sänka nu. Så. Så där ja. Nu kör du då. Nu ska du få se på djävulen här och hans vänner. Ja. Hans vänner. Vänner! Aj! Ja, så går det. Ja, nu var det inte kul längre. Tack för att ni har tittat! Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Kolla in Whippets kanal. Länk finns i beskrivningen. Så kommer vi att höras imorgon! Där ja. Jajamän. Nu ska du få en djävul. Ja. Så. Oj. Varsågod, fick du. Oj, vad ont det gjorde. Jajamän. Hej då!